Vi är kvar till Who's Your Daddy. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Välkomna ska ni vara. Jag fick vara barn. Ja, ditt lilla vidriga barn. Jag glömde bort hur man öppnade saker. Jag är inte så jättebra på det här, men... Ja. Nu är jag nyfiken på, vad gör mitt lilla barn? Ja, jag försöker lära mig spelet igen. Någon har ju lyckats med det, för någon har ju vält alla tavlor i köket. Vad fasen är det där? Jag försöker också. Nej, men där är det min lilla gosse! Jag lägger då. Ja, men du... Vad roligt det ser ut när du hukar dig ner. Jag vet, man ser jättekonstigt ut. Varför gömmer du min dricka för? Din dricka? Ja. För det är inte bra för småbarn att dricka. Joho. Nej, det har doktorn sagt. Det har doktorn sagt att det inte är bra. En grogg om dagen är bra för magen. Ja, men det är inte sån grogg, hörru. Det är bara kemikaliska ämnen. Ooh. Vad hittar du nu? Inget. Oj. Vad gör du nu? Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag gör. Nej, inte jag heller. Jag försöker undvika att mitt barn ska ha ihjäl sig själv, ja. Vart är mitt barn förresten? Min son? Ja. Eller är du en flicka? Nej, jag är inte en flicka. Jag vill måla färgen för dig. Jag har hört att barn tycker om att dricka måla färgen. Jag förstår inte riktigt vad det är med dem. Nej. Inte jag heller. Men vart är du? Jaha, du. Jag ska inte vara en bra förälder om att äta koll på mitt eget barn. Oj. Vem fes? Det var inte jag i alla fall. Pappa! Ja, vem är du? Ditt lilla... Nej, men vad? Nej, nu vet jag vart... Nu vet jag vart du är. Tror jag. Du är utomhus, va? Nej! Jag råkade spränga av din bil, pappa. Nej! Ditt lilla... Jag råkade spränga din bil. Åh... Men varför är jag vuxen? Jag är vuxen nu igen. Och skärmen är kolsvart för mig. Nu så. Ja, jag är vuxen igen. Jaha. Nej, se inte att det blir problem igen. Pappa! Ja, nu ger du fasigen i bilen, hör du det, pojk? Jag kan spela piano. Ja, inte så vackert, men det, du kan spela, ja, det stämmer. Eller, du tror du kan spela. Nej, jag tror inte alls det. Aha, du bara vet, eller? Ja. Pappa, dina kalsonger luktar konstigt. Nja, ge fasiken i mina kalsonger. Det är jag och din mamma bara som hade myskväll i år. Vad är det för något? Ja, det tar jag om när du blir större. Nej, vad gör du där ute? Hej! Det är kallt i vattnet. Nej, du får inte drunkna nu. Jo, nej! Lilla... Pappa. Jag tar in dig. Nej! Nej! Men stäng dörren då! Nam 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 nam! Nej! Nam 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 nam!
Här, ta en frukt. Nej! Nam. Ja, det där var det. Mitt dumt att misslyckas ju. Nej! Nu tycker jag det är dags för min son att gå och lägga sig. Nej! Jo, okej, det tycker jag. Ja, det är dags för mig att sova. Så gott, pappa. Ja. Bäst att... Nej! Så, nu är det dags för leka. Vi får vara här inne. Okej. Du var på väg då, eller hur? Nej. Det var du visst. Det var jag inte. Det är något fel på min son. Han är mordbeskrivning. Nej, det är inget fel på mig. Du heter... Skitser, det räcker med det. Det hör man, du är schizofred. Ja. Nej! Det var någon som bajsade. Men då undrar jag, vart då? Där är du, ditt lilla! Nej! Åh... Lilla... barn, vart har vi pillerna till dig nu då? Jag behöver inga piller. Du behöver antidepressiva tabletter. Nej, det behöver du själv. Ja, det vet jag väl. Ha dig som barn. Så får man inte säga faktiskt. Alltså i mig så håller jag i dig, men det gör jag inte, va? Nej. Nej, vart är... Åh, nej. Pappa, var är där? Ja, jag vet inte eftersom jag håller i dig tydligen. Nej. Jo, enligt det här spelet så håller jag i dig. Så det är för bra. Vart... Ja! Oh. Men nu vill jag vara bebisen, jag vill ändra det där. Ah, pappa! Vad är det? Du är ful! Nej, så säger man inte. Det gör man visst! Nej. Pappa? Min son. Du luktar illa. Det gör du också, min son. Ja, tack för det, pappa. Varsågod. Du är så snäll, pappa. Snart måste du lära dig att byta din egna blöja. Varför det? Jag trivs med mig att pappa byter blöja. Nej, det lägger du av. Vadå? Jag äter bara papper! Nej, men släpp mig! Var kom du ifrån? Gubbjäkel! Jag är överallt, min son. Nej. Var tog du vägen? Strunt i det du! Nej, det kommer jag inte göra. Oj! Nu hörde jag att du pruttar. Ja. Det är fasta bild. Det är fasta bild för mig. Ja. Okay. Pappa? Ja. Bara säga en sak. Vadå? Jag är riktigt säker på att du vill höra det här. Nej. Det är väldigt kallt i vattnet! Nej, vad fan? Det är väldigt kallt i vattnet! Nej. Det var det visst. Varför jag var nu? Nej, nu är du bebisen igen. Vänta då, vad är det här? En kattjäkel? Nej, har lagt in jäkla katten nu igen. Släpp ut mig, pappa! Nej! Du ska vara instängd i ditt rum hela tiden. Jag vill inte. Åh, jag måste testa dock. Jag har inte! Min lilla son, kom hit! Nej, släpp mig! Släpp mig, pappa! Jag försöker. Så! Jag sitter in i mina barn. Gud, världens bästa pappa går priset går till mig. Jag ja, det gör det. Jag sitter in min...
Jag stängde in min egna son i sitt lilla huvud. Ja. Pappa, vill du veta en sak? Ja, vi vet många saker. Red Moon 419, tack så jättemycket för din follow. Men vad är du? Jag hittade din bil, pappa. Nej! Välkommen hit förresten. Ja, välkommen. Det där barnet. Jag luktar bränt. Alltså, bränt barn, det luktar aldrig gott. Tro mig. Tack så jättemycket. Jag har tack! Är det något som han spelar med en bebis? Men det gör han! Jag hade inga spelidéer så det fick bli Who's Your Daddy istället. Alltså, snacka om inte har någon idé, vi spelar Who's Your Daddy. Jo. Ja! Nu hör jag flodhästen gå. Flodhäst? Ja, du är en flodhäst. Har du inte sett vad tjock du är? Nej. Alltså förbannade vuxna! Du är elak! Vet du det? Men du, måla för det är gott! Men... Vad hände? Jag vet inte, vad gör du? Vart är jag? Hör du? Det är onämligen... Men släpp! Släpp mig! Jag hatar vuxna människor. Ta en banan. Nej! Det är banan. Jag vill ha en apelsin. Ja, du fick en apelsin. Nej, det var äpple. Du är blind. Men hur fasen släpp in mig i mitt eget rum? Försvinn ifrån mitt rum! Nej! Alltså jag vill... Det här är inte kul, Jonte. Pappa? Är det skitser? Bajsar du på mig? Han bajsar på mig! Det här är lite OP faktiskt. Vadå? Ja, jag vet. Jag är död. Hur gör man för att plocka upp den här? Men släpp! Du kan inte stå på samma rum flera gånger. Jo, det kan jag visst. Men det är inte roligt, Jonte. Nej, men... Jag vet inte, jag droppar dig. Du släpper mig ungefär som du plockar upp mig. Jaha! Kastar du mig på lampan? Nej... Får man leka med ljuset? Nej. Jag bajsar! Pappa? Ja? Jag har psykiska besvär. Ta ett äpple. Måste du ha låst överallt? Ja. Ja, jag vet. Men släpp! Nu är du frisk igen. Ursäkta, vad sa du? Nu är du frisk. Det vet jag inte. Tycker att jag verkar så frisk? Men släpp upp mig! Jag vill bada i vasken! Nej! Nej! Nej, inte du med! Oj. Vad gjorde du nu? Ingenting. Berätta inte för mamma. Pappa! Jag vill leka kock! Vad ska jag inte berätta för mamma? Ja, pappa är ett värdelöst kock! Nej, men pappa! Hej då, pappa! Haha! Jäkla pappa! Jag är bäst!
min son. Du är fuskare! Nej. Jo, oh, det där var fan ren och skär. Det där var ren och skär bara fusk. Nej. Hur kan det där vara fusk? Ja, för du låste in mig. Ja, det gjorde du va? Ja, inte så där mycket. Jag du fick jag få gå ur ditt rum. Jaha, där hörde jag flaskan. Nej, det var en liten Red Bull. Ja, och det är väl ingen flaska i alla fall. Eller... Nej, det är ingen flaska, det är en burk. På en turk. Oj. Pappa! Ja, vad vill du? Vart är du? Ja, det vet jag inte. Jag försöker hitta på någonting. Är du död? Vadå? Du gav dig det. Nej! Släpp mig! Nej! Släpp mig! Det är då binyckeln också, den ska inte ligga där. Vart låg den, pappa? Ja, nu ligger den vid min tv. Vart är din tv? Ja, vad brukar tv-apparater vara? Där de är. Ja, precis. Då så. Det är inga dumma frågor nu. Vart är du? Ingenstans. Här går en jävla byrackan runt och släcka fötter. Men allvarligt, släpp mig! Pappa! Ja? Det smakar konstigt. Vad äter du på nu då? Äter du på bajs nu? Grillad bebis! Och kolla, jag släppte ju det, annars hade jag kunnat stått och hållit det hur länge som helst. Jag försökte släppa det. Nej, för du tog upp mig hela tiden. Ja. Det är svart här, pappa. Det är svart. Pappa? Ja? Vet du vad mamma säger om dig? Nej. Att hon tycker du är jättefin. Ja, det vet jag. När du sover. Annars är du ganska odräglig, säger hon. Jaså? Nej, men släpp! Pappa? Pappa? Min son? Man får inte stänga in barn. Jo, jag får det. Nej. Åh, titta! Massa dricka i soffan. Gud vad gott det var. Nej, det var det inte. Ja, och det var kallt ute. Nej. Det är jättekallt. Nu håller du på att lura mig här. Nej, det är faktiskt kallt ute. Tätten, nu kommer jag in, pappa. Pappa? Ja? Vill du veta vad mer så här får det kallt? Vadå? Nej! I din bil! Har ingen... Kan du stänga av? Det är kallt i kylskåpet också. Hej då, pappa. Va? Vart var det? I kylskåpet! Ja, fan, jag skulle precis öppna dig. Ja, det var jättekallt. Okej, en gång till. Vill du veta en sak, min son? Vadå? Din mamma, hon hade huvudvärk när hon fick dig. Det är därför du är lite snurrig. Det förstår jag. Ja. Jag har huvudvärk nu, och jag tar bara hand dig. Ja. Men mamma var tvungen att åka till psykologen. Mm. Tänk på vad farmor tänkte om dig! Ja. Jag förstår farmor att hon släggde ut mig med att 2,5 månader gammal. Ja. Jag förstår inte ens varför du är kvar här. Du är för fasken 3 månader gammal. Ja. Nej. Åh, vad skönt. Nu blir jag ren, pappa.
Pappa, jag håller på att drunkna här. Hej då. Duschen, jag har kollat bakhåret, ja. Men hur kan man drunkna i en sån där dusch? Det vet jag inte. Det är helt ologiskt. Och alla som tittar här, glöm inte att följa Jonte på hans kanal. Nej. Twitch. Och glöm inte att följa mig också. Jag är lite smyg reklam här. När Jonte kör livestream. Linkar i skära där. Var Jonte är ful i fejan. Va? Ja, det är... Jag vill klaga på det här spelet. Vill jag göra. Vad sa du att du vill? Jag vill klaga på det här spelet. Nej, vad gör du nu? Jag försöker hitta papper! Jävla skitspel! Inte hålla på att äta papper, det är inte bra för din mage. Ja, det hörde jag bajsar, hade du just bäckt. Nej, vart tog du vägen? Jag gick ut igen. Vet du en sak, pappa? Nej, men... Batterier är gott! Oj, nej! Jag skulle ge mig själv en gästöt. Men kan du ge fan i min gaffel? Behöver jag helt enkelt ta en ny gaffel? Nej, men... Det är skitsvårt att vara pappan nu ibland. Ja. Ja, det var roligt. Tack, hej då. Nu tog jag. Ja.